Yes, vi befinner oss i flygelsalen. Berätta, vad är det som ska hända idag? Idag ska vara lite roligt. Nu är det så att det har gått 2 år sedan vi köpte tillsammans i ett konsortium, en grupp, så köpte vi arken av kommunen. Och vi försöker uppmärksamma våra hyresgäster, dels för att visa vår uppskattning att vi har bra hyresgäster, och så dels för att det ska ges ett tillfälle mellan varandra att träffa grannarna inom samma fastigheter. Det tycker vi är viktigt. Sen vill det bli roligt att sprida det. Och hur många rör det som du tror kommer idag? På Lucia, då hade vi föranmälningar, då hade vi 300 stycken. Och då kallade vi för Lucia spektaklet, och det tyckte vi var roligt. Och då var du Lucia? Nej, Stjärngosse. Stjärngosse, ja, förlåt. Precis, med ordentliga strutar och grejer. Ja, så det var bra. Och idag så har vi en artist från Sundsvallstrakten som heter Arcadia. Och han är både jonglör och han är kreatör och han är spektakulär och han trollar och han grejar på. Så det blir lite kul. Är det här någonting i den nybergska andan att ta hand om sina hyresgäster? Ja, det ligger nog lite grann i det, och så tycker jag att det är viktigt och roligt. Jag tycker att det är roligt och jag försöker sprida det dels i min personal och så sen naturligtvis i våra fastigheter. Mm. Trivsel är viktigt. Och det blev hon. Vad heter du för någonting? Maria. Alltså, det här kommer att bli alldeles utmärkt. Vi kan ställa det här, mina damer och herrar, Maria! Och, Maria, vilken ställe jobbar du på här i fastigheten? Atumo. Okej, okay, vad gör ni för något? På Trafikverket med genom Atumo. Ah, okej, okay, så det är Trafikverksgrejs. Ja. Ah, okay. Jag har några böter som... det är bra. Ja, det är bra. Du fixar det sen. Vad en blick här. Ja, du är ju makalös. Maria, har du möjligtvis en trollstav på dig? Absolut. Har du det? Mm. Annars kan vi ta min där om det går bra. Ja, vi kör den. Okay. Hokus pokus, hokus pokus. Det kanske är någon annan. Ja, okej. Okay. Lite höga. Skit i det. Vi kör. Okej. Okay. Nu Maria, för den fundersamma publiken visar vi på rätt vis nu här, Maria. Ett stycken ägg! Lite grann. En gång till för Maria med de här också!